Kärren och kvistarna. Har ni varit i skogen innan? Har någon varit i skogen innan? Ja. Du har varit i skogen innan. Men då vet du hur härligt det är. Då har du kanske sett troll också. Ja. Och då vill du se troll igen, eller hur? Tänk om vi kunde få se ett troll. Du har sett en troll i serien. Om ni hjälper mig så skulle vi kunna trolla fram ett troll. Locka fram ett troll. Kan ni hjälpa mig? Ja. Okej. Då måste alla göra som jag. Om alla ställer sig. Ställer upp allihopa, ställer upp. Ja, ställer upp. Okej. Är ni med? Nej. Tid. Vänd om. Ja, vänd om. Visa så snart för. Din blåsa troll. Leta i skogens alla hörn. Oska, mullra. Väck alla troll som sover. Alltså, det var hur gick det? Vi menar inget illa. Det visste. Ja, men alltså, jag skratt... Ni hånskrattar åt mig. Jag hånskrattar inte, jag bara råkar liksom... Visst! Ja, men jag råkar skämta till lite. Jag kan inte... Du hånskrattar visst. Ja, men jag menar inget illa. Jo, du menar inget... illa. Jag hörde att du menar illa. Gjorde alla. Ja, men alltså, det bara... Hon vill jag inte vara troll någon mer. Va? Nej. Vill du inte vara troll längre? Nej, det är roligt att vara troll. Alla är bara dum med en och tycker att man bara jobbar hela tiden så jag vill inte vara troll med. Men vad... Jaha. Vad ska du göra istället då? Annat. Vad ska du bli? Något annat? Hur... Ja, jag ska bli något annat. Jaha, men hur blir man det? Man ska bli bättre och roligare. Okej, men hur gör man det då? Ja, det är ju lätt. Ja, hur då? Men det är lätt! Ja. Man gör det ju bara. Ja. Nej, jag fattar inte. Hur gör man? Ja, men alltså, man gör det bara. Man gör som någon annan gör och så blir man inte sig själv. Fattar du? Nej. Alltså, du gör som någon annan gör och du gör det inte längre som själv gör, då blir du någon annan. Nej. Om du vill vara en padda till exempel, då gör du som paddan gör och då blir du paddan. Fattar du nu då? Nej. Okej, vi gör så här. Bulle, vad tar du vägen? Bulle, hallå! Vilken äcklig padda! Nej men jag Bulle, kom igen med mig! Nej du Bulle! Och du skulle sätta en jätteäcklig padda. Men det var ju jag! Det var ju jag som var paddan. Okej, jag vill också bli någon annan. Ja, får se då. Jag vill bli något annat. Jag vill bli en tallkotte. Okej. Trondystan! Vart tog du vägen, Trondystan? Trondystan! Jag har sett mig på den stora tallkotten och kollat på den. Trondystan har jätterädd av en stor tallkotte här och så är det borta. Det var ju jag som har tallkotten. Ja, men det visste jag väl, det var ju skitlätt.
Men tror du verkligen att du blev lyckligare av att bli någon annan? Nu pratar vi det. Lyckligare och bättre. Håll grytan kokande. Man måste gilla läget. Gilla la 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 läget. Ja, man får ta som det kommer. Ta det som en man. Man måste gilla läget. Gilla la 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 läget. Ja, man får se det som en prövning. Göra vad man kan. Gilla la la la. Gilla la la la. Gilla la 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 läget. Hur många föreställningar har du gjort nu? Jag har gjort 200. Ja, jag sitter längst bak. Hör ni vad jag säger? Och ni som sitter här längst fram, förstår ni vad jag menar? Det är en väldig skillnad mellan de två sakerna och jag kommer kanske inte reda ut den, men jag kommer på något sätt att beröra den här på mina första 5 minuter som jag har. Så jag knyter ihop det här. Jag är inte som en röd tråd, men jag är som 2 röda rosetter i det här blocket, kan man säga då. Jag börjar och jag avslutar. Jävla Emil Jensen, jag kan leka med ord, det är så jävla roligt. Alltså, det här, 2 rosetter, det är väl jävligt påhittigt. Nej, det är dåligt. Det är faktiskt dåligt. Och då kan låten där han säger att alltså en mur, det är bara en bro på högkant. Och det är ju jättefint. Men som man läste minsta rollfasetslära. Om man lägger ut en jävla bro över ett stup, eller en mur över ett stup, då rasar man ju ner. Det är aldrig bra. Men han får hålla på ändå, far omkring med Riksteatern år ut och år in. Det var fint det. Ett 12 år han har fått pengar av Riksteatern. Alltså vi kunde fått de pengarna. Så det är 12 år sedan så skickade jag in en film, en av våra föreställningar. Och så hade de ett möte och de bara, ja men det ser jävligt bra ut. Vi kommer att göra någonting, åt, men vi ska bara ha ett extra inkallat möte med styrelsen. Blablabla. Och sen, alltså innan så hade jag inte lite att gå hem igen på lite. Var det så? Helvetet, så jävla tidvis. Jag har på något sätt fått så jävla mycket nej tack. Alltid är det nej tack. Jag har ändå erbjudit samhället kultur. Jag har skrivit diktsamlingar och jag har skrivit låtar och skickat till förlag när det var nej tack. Jag brukar skriva duetter till så kända svenska tjejer som sjunger. Lall, till exempel, hon var nej tack. Och säkert har jag skickat en ganska fin kärlekssång som jag åker till Umeå och satt och balsam i håret så det ska bli så härligt. Och så skickade den till henne, vi kunde ju sjunga tillsammans, hon bara nej. Så efter bara nej tack, senast nu så hade jag skrivit ett bokmanus, skickat till 15 förlag, 14 har tackat nej. Jag väntar på 15. Är det för jävligt. Jag har fått rätt många nej också, men det mesta av jag gör, det får jag inte ens nej på. De bemödas inte ens att säga nej. Jag skickar in hur många sådana idéer till barnprogram som helst. Jag har ansträngt mig flera dagar och gjort någonting. Så bara, det ligger i mina system, det ligger där än. Jag skickar in det. Ja, ett radioprogram i fjol. Eller 2 år sedan, det ligger fortfarande in och rullar där. Jo då, vi bearbetar det. Det händer ingenting, sen blir det ingenting. Nej, och jag åkte upp till Pajala en gång och skulle bli skådespelare, men sen visade det sig efter många om och män och möder att då ville det vara en gubbe som bara ville ta kort på brudar i ett hotellrum här naken. Hamna alltid i något på fel sida marginalen. Jag trodde jag en gång jag hade en grej på gång, eller när jag var 17 så fick jag tror det var ett ja tack. Det kom ett brev hem från skivbolaget, ja tack, vi kör. Och jag bara, tjum! Och så sprang jag ut till trädgården och kastade en boll upp och bara, ja! Och sen skickar man in de där låtarna och de till de vill och sen så bara kom alla de skivor. Så träffade jag en kompis som sa att ja, men jag jobbar på det laget. Jag såg skivorna, upptryckte. Ja, det var bra. Vad hände med dem? Ja, så vi slängde dem. Det. Ah. Alltså, jag gick ut i konkurs. Det är ungefär som när jag fick huvudrollen i Barr och Pinne räddar världen. Den enda huvudrollen jag fått någonstans var jag spelade Barr och vi spelade in där så jädrans länge och så var det premiär för programmet. Jag var och köpte en brun påse, en sån här liten marsipanstubbe och skulle sätta mig hemma i soffan och titta på det här programmet. Tror jag om tvn, då var det i cirkuskiosken en liten handdocka som bara tryckte på en knapp och så var det ett nytt program. Inte ett ord om att det var premiär och inte en jävel har sett det. Det är för jävligt. Ibland har man känt att det har varit på gång lite ändå. Ja.
när vi var med i Talang. Du var ju med i 2008, men det tyckte jag var lite pinsamt och då jag tänkte att jag ska aldrig ha det. Sen var jag med året efter, men då var det jävligt. Man var lite het då, det var mycket. Det var en hel drös ungar på, jag kom på Grönan och då var alla bara, det är du man bara. Så det var inte här. Det var en kväll på 14-åriga killar som sa att det är sådär. Ja, det är bara det. Det är inte så dåligt. Men sen har vi fått fortsätta med den här barnteatern. Jag fick ett gig efter Talang. Åla gillet i Sölvesborg. Jag fick på Masurka gillet i Gävle. Hemlig gäst. Jajamän, jag fick sitta i lada och vänta på att gå in i en annan lada. Ja, nej, men det var tider det. Ja, nu är det här. Folkpjäsen, alltså den är... Alltså, vissa barn tycker det är roligt, men det är ändå rätt segt. Ja, när vi körde ända upp till Boden i den där Gambien. Så man fick fylla i sån här, vad heter det, kylarvätska var 50 mil, sen blev det iskallt. Så fick man gå ut därefter innan diket ren och fylla på. Ja, när vi kom fram till Boden blev det inte så mycket bättre. Nej, fy fan. Det kom in så 200 barn, det var bra publik. Så där. Och så dröjde det kanske 4,5 minuter innan föreställningen så kom den första sittkudden. Och sen hakade de andra på så kom 200 sittkuddar över oss. Och sen kommer de jävla små barnen på idén att vi springer upp och sen hämtar sittkuddarna och kastar dem en gång till. Total förnedring. Men det var nästan ännu värre när de inte köpte ens att vi var troll. Var är trollen? Var är trollen? Vi träffar trollet helt. Har vi ungar då? Nej, inte heller det man undrar. Ja, alltså nu har vi försökt ta nästa steg och verkligen så visa röven. Det är väl desperat på något sätt. Ja. Visa röven, sen skickar vi tryckt upp 1000 sådana här vykort. Ja. Och skickar ut till olika, jag skickar till Malou för min stora dröm är att sitta i Malous morgonsoffa och prata om mitt misslyckade liv. Och då slutar vi med att ta självmord om det sista vi gör, men vi har ju fått ett svar. Nej. Du har ju sig gått ett steg längre också. Ja, det har jag. Jag har visat fittan 3 gånger har jag lagt mig. Det är dessutom en ordvits. När jag börjar med buskis, då står jag bakom en buske med en jacka, kom ut ur busken och fittan är bar. Nästa heter hissbuskis, går in en hiss har en tröja och ner fittan är bar. Slutklämmen heter hibuskis. Jag går och vattnar blommor så här. En hibiscus, men vi hade inte råd att köpa sådana. Vi hittade en där vanlig plastblomma som jag gjorde. Så kom jag fram i solljuset, fittan är bar. Solen ligger på fittan. Så jag tänkte, men nu ska jag lägga ut det här. Mamma kom och säga upp kontakten och jag kom så jävla mycket näthat. Det var den här tjejen som hade upp armen och så var det hår helvete. Så jag tänkte, nu är det. Inte ett skit! Inte ens nätraterna vill. Ni kan slå mig med järnrör. Säg att allt runt omkring är ett. Kalla mig bögblatte hora. Men tro inte att jag är feg. För kommer ändå att älska er. Och dela er luft. Ni kan slå mig med järnrör. Jag är ändå mycket mer tuff. Jag tror inte att jag är Jesus. Möjligtvis demokrat. Och i mitt pass står det Sverige. Jaha. Ja, men visst jag tror på kärlek. Och att hat mest förstör. Men jag tror mer på blommor än skramlande rör. Ni kan slå mig med järnrör. Säg att allt runt omkring är ett. Kalla mig bögblatte hora. Men tro inte att jag är feg. Jag kommer ändå att älska er. Och dela er luft. Ni kan slå mig med järnrör. Jag är då mycket mer tuff. Ja, nu så ska jag ge er en kort kurs i biologi. Ni vet, genetisk spridning, det förstärker faktiskt mänskligt liv. Det är mutationer som gör en stark och stor. Och ni har väl hört att det kan bli knasigt om man ligger med sin syster eller bror. Ni kan slå mig med järnrör. Säg att allt runt omkring är ett.
kallar mig bögglad för hora, men tror inte att jag är fel. Jag kommer ändå att älska er och dela er luft. Ni kan slå mig med järnrör, jag är ändå mycket mer tuff. Vi är inte bakterier, de är likadana allihop. Och där så kan jag medge att rasismen nästan verkar klok. Så det kanske bara är en missuppfattning att vi skulle vara en bakterieflod. Men vi förökar oss inte genom delning, Jimmy. Vi behöver kärlek och sånt skrot. Vi kan slå mig med hjärnor, säg att allt runt omkring är ett. Kalla mig bögglad för hora, men tro inte att jag är feg. Du kommer ändå att älska och dela en luft. Ni kan slå mig med järnrör, jag är ändå mycket mer tuff. Ni kan slå mig med järnrör, jag är ändå mycket mer tuff. Lärde jag mig just ingenting. Som det här med att skilja skiten ifrån det som är bra, ja det kan faktiskt inte riktigt jag. Trots 7 års högskolestudier och en massa arbetslivserfarenhet lyckades jag liksom aldrig riktigt lära mig det. Och nu är det trångt om salighet i min hjärnas väckade klet. Jag tror att det liksom stör min hjärnkapacitet så att jag just ingenting vettigt vet. För även om nya tankar stundom tittat förbi finns det liksom ingen plats för dem här i. För här inne, förstår ni, är det fullt av gammeldockor. Kangarovlar och hottehittehejna, den här drömmen som farmor hade, den här damen med långa hår och mellan benen. Jag var så långt och så grann som hade som en sjal omkring sin hals. Men om jag ska spara det eller slänga det, ja det vet jag inte alls. Löständerna farmor som låg i ett glas, ett annat barnkalas och massa annat gammalt rat och massa kallprat om väder och vind. Pipet från mormors hörapparat och hela jävla Cecilia Lind. Farmor Bosse. På rist på skoten med risselsläden på släp, är det till exempel bra eller är det bara skräp? Ja, som jag sa, sånt där, det kan inte jag så bra. Sen har vi Annas kiosken, Abborrkärnsfiket och den här kojan på myr där vi kollar hundliket. Grislakten bakom lagen som vi inte ens fick se med minnet, joho, här hänger ändå med. Sen minns jag Per-Erik, min pappas kusin, som en kväll högtidligt proklamerar framför kamin att hans högsta önskan var att ut ur drömmen sin, rakt i en porrfilm få kliva in. Ja, men då verkade det väl ganska underligt att en sån önskan får ta plats i hjärnan min. Jag som ändå svårt att ta beslut om den ska sparas eller slängas ut. Var stångade ihjäl av en älg. Ambulanserna körde förbi vårt hus utan sirener eller blåljus. Och mamma hon sa då som så att det var så man helt säkert kunde förstå att han verkligen var riktigt död. För annars hade man hört sirener som ljud. Jo, alltså att sen minns jag en annan katt. Bland annat en hög som hette Kissegrå, men jag tyckte väl aldrig riktigt själv att han skulle heta så. Myrmarker, träskmarker, snevuxna tallar, såna där flintskalliga gubbar med helt platta bakskallar. Flintgruppen med salmsång och broderi och såna här vita döharar med slags enbärsris uti. Ja, de brukar hänga från morfars balkong. Och sen minns jag den här filmen dagen innan julafton som var så ofantligt tråkig och lång. De här djurmänniskorna dansade och det tog aldrig slut. Man blir trött av blotta tanken så det minnet jag åker fram med farligen. Långa vintrar med mycket snö, kladd med geggamoja så fort det var pö, korta somrar med dopp i sjö och hopp i hö. Och farbror Bosse som återgav Lennarts spö för att vi lekte med den mjuka kaninen som egentligen visade sig vara död. Ja, det är mycket grejer och saker som ligger på hög och numera har Lennart vuxit upp och blivit bög med en skitsamma grisma. Men nu städar jag som jag vill, jag slänger ut hela skiten, förtar lite till. Ut med ratet och in med nytt och snart är hela hjärnan min förbytt. Hela rasket lyser rent och vitt och hela hjärnarkrivet ekar tomt och fritt. Hoho! Jaha, de orden de finns tydligen kvar i den hjärna som jag har. Vad har vi mera? Gammallar, stordockor och ett annat djurkadaver och hela jävla gud som haver. Peta in en pinne i brasan i vattsrådet och rankar
in och tagit plats bland tankarna. Ja, det ser fortfarande rörigt och trångt ut i min hjärnas alla vrår. Jag tycker att den sagan jag skriver på är svår. Den är osammanhängande, knepig och lång, och jag tycker att den här verkar för lång. Men jag säger som Kenneth Nylund när han sket ner sig i gångtunneln. Förlåt, men det bara kom. Det är lite, det är något med dig som liksom du kommer aldrig riktigt till skott. Jag tror det är lite därför vi alltid har varit på det. Det är liksom, du säger så, jag ska tänka över det, eller jag ska tänka över det, och så händer det ingenting, och så sitter vi och väntar, och så det är liksom, det är lite det som är. Ja, det är så menligt. Ja, bra. Jag kan ju säga att jag tycker att det är ganska tur att någon av oss är så, för att om du hade fått bestämma till den här föreställningen så hade du bara gör såhär, släng ut allt på en gång och bara nej, du måste ha lite känsla, du måste bygga upp någonting först. Ja, ja vi säger det här, det blir bra det. Ja, jag gör det här skiten, gör jag, vi tar lite skit här. Ja, men det är väl för fan bättre att det händer något än nu bara. Ja, det är det, det är bättre att det inte händer någonting. Och vet du hur många, det är skåningar som bara säger skit i tv hela tiden. Okej, vi får tydligen prata om det här, så vi får sluta slåss.
Thank you.
inte bara få ut allt det gjort? Ja, så allt som är legat här inne som ett... Som en svulst. Så bara släpp ut allt. Förlösa mig. Man ska aldrig ha något kvar i någon sätt. Nej, vad för ut ligger och gro. Monstra. Det är vidrigt. Alltså, jag tänker att det är kanske fler i världen som har en massa sånt liv. Det är klart det. Som bara vill att du vill få ut. Det kanske är någon här. En annan vi som känner att ni vill ha ut någonting. Som sitter och kläm på någonting obehagligt i bröstet. Jag tror vi skulle kunna alltså, har ni någonting? Det tar 3 minuter. Helt gratis. Vi hjälper er att få ut det här. Så ser man som har något ledset i ögat. Ingen som anmäler sig frivilligt. Tänk, alltså, det är inget folk man blir inte skadad, nej. Speciellt om man är liksom allting på det. Det är ingen fara, absolut. Det är ingen fara. Det är tvärtom. Det är som en förlossning fast jag har tomt. Nej, man får bara ut det där. Någon längst bak, du längst bak mitten där. Du har något mörkt. Ja, jag ser det. Det är någon jävla mål. Ja, det är någon vad heter det? Kom med, kom, vi hjälper dig. Kom. Ja. Eller inte? Jo, nu får du ut det där. Ska vi inte ge honom en applåd? Det är inget straff, det är en belöning. Ta chansen. Nej, ska vi inte tvinga honom? Det är lite kort. Ta den där närmsta på raden. Ja, du ser lite ledsen nu. Det är därför du har satt det där längst. Ja, men han har honom. Ja, vi får ta en liten ner. Ja, en applåd! Vad fan är Tomas. Vi ska då ta fram det här lilla bordet här. Allt det ska du få ut. Då ska du välja här ett offer. Du får välja vilken du vill. Finns det långhåriga, kortåriga? Så ja, välj som du känner. Den här. Den där. Eller den där. Ja. Ja, och så får du döpa han. Till vad du vill. Ola. Och så kliver du lilla ålder. Båda händerna på kniven, ingen på bordet. Alltså bara, och visst, du ska få hjälpa publiken så det är inget svårt. Är alla med? Ja. Så ger vi stöd här. Döda! Så härliga som vi är så borde det ändå, alltså, det, ja, det är ju, till slut så ger jag ju folk upp. Jag har också börjat ge upp för att hemma hos mina föräldrar så är det så att bokhyllan, Hästarnas dal, Bibeln, Koranen och lite annat. Och sen så är det 3 platser. Längst till vänster så är det min äldsta systers bröllopsfoto och det är så liksom en äng i bakgrunden. Hon står i en fin klänning och hennes man står och ser helt härlig ut.
Och bredvid där på bokhyllan står det ett kort till. Min andra syster också är fin med sådana speciella lockar och i bakgrunden en häst som galopperar. Och länge har det bredvid det fotot som varit en tom plats. Känt någon slags förväntan, men nu har de till slut träffat dem och gett upp, för då har de satt alltså det här i bokhyllan istället, så jag tror fan ja, då har de nog gett upp. Men konstigt ändå, för jag gav det till mina föräldrar, men de mörkade bara som aldrig fanns, de tyckte väldigt för snuskigt. Så de låtsas inte om det där. Men annars så tycker de, mina föräldrar, jag har ju min brorsa har ju barn och min syster är gift och min andra syster är sambo, så jag har ju svarta håret, men det är som har hela tiden som har gett upp för länge sedan. Men däremot tycker mina föräldrar skulle tycka att du och jag. Ja just det, men det har de måste han sagt länge också. Ja, mormor tror jag fortfarande att vi är ihop bara för att vi tog en kaffe med henne. Ja. Och när vi var i Hinden sist när vi följde med och spelade så gick du hem med en annan tjej och var på morsan sur. Det är synd egentligen att vi aldrig har blivit ihop. Vi hade ju varit jävligt lindrigt. Det skulle man kunna säga, det var nära. Alltså jag minns att jag suger samma kuk nästa samtidigt. Ja, det är ganska nära. Men det är konstigt. För annars är man ju inte direkt nödvänd när det kom till knullandet. Man knullar både kreti och peti. Alltså jag har ju ofta försökt att knulla mig liksom uppåt. Jag har liksom, du vet hur man ska ha lite kontakter, de rätta och de som är rätt miljö. Och så försöker man knulla sig uppåt. Men det verkar som att jag har blandat ihop det här med att knulla sig uppåt med att knulla dyrt. Men hur har du? Man ska knulla i Wien, man ska knulla i Berlin, man ska knulla i Paris. Och det är liksom att sen ska man ha liksom champagne och skit. Alltså 5000 knull. 5000, så jävla dyrt. Varför knullar du inte hemma? Och så kollar det någonting att knulla för, sen kan man väl fara till. Alltså det större är ju dessutom att du har inte varit uppåt knull, utan du har ju varit maskerade neråt knull. Fast du har liksom... Hur knullar du? Nej, jag knullar rakt ner. Och sidorna har jag knullat lite hit och dit förut, men nu har jag knullat rakt ner, rakt ner. Jag kan säga faktiskt att jag har knullat mig till knullandes absoluta klango. Eller ligger jag och knullar nu. Om inte upp, jag måste ha en knullborg om det. Jag knullar tom som en plattfisk med ögat ner. Exakt, exakt. En knullraket eller knullborg behöver jag rakt ner. Man skulle kunna tänka sig någon slags... Nej, jag knullar på abonnemang. De går aldrig att säga upp. Det är alltid någon som säger upp. Men det är en sån här abonnemang. Det är fortfarande att ta tillbaka någon låda och grejer. Jag har försökt att ha 3000 för e-knull. Sen får man nya knull i slutet av månaden om man lägger in en ny beställning. Men då är det ingen bindningstid, va? Nej, det är för fast knull man har. Ja, det är man inte. Det är ingen fast. Utan ett knull, sån här... Knullpott! Ska man knulla hit och dit? Och sen är det så knullar man på och knullar på och sen är det så som en... Håll grytan kokande! Man måste gilla läget, gilla lalala läget. Ja, man får ta det som det kommer, ta det som en man. Man måste gilla läget, gilla lalala läget. Ja, man får se det som en prövning, göra vad man kan. Gilla lalala, gilla lalala. Låt oss se, men om man kollar, han är snygg.
Han gick till universitetet innan. Alltså, han fick... Galilei och Galilei. Ja,
Emil Dickinson också, bara skrev, fick ut någon dikt sen. Elgrek! Ja, Elgrek också! Ja, och Hitler! Hitler! Han har inte en professor innan på den akademin. Han låg i rännstenen i 4 år! Med sina tavlor och allting och var jätte... Sen hittar han ju... Ja just det, han hittar sin grej! Det gick ju bra! Då gick ju bra! För Hitler! Trevliga klisterlappar fästa över vår stad. På lyxstolpar och på skoja så lyser de upp vår dag. En bild av en förståndig pojke med linfärd snedkammad lugg som ser ut liksom Hitler, och han är medlem i samma klubb. Och lappar som manar till motstånd, lappar som manar till kamp mot sånt att någon ska komma och förorena vårt land. Ja, globalisering är farligt, ryska maffian och polsk pengatvätt. Vi måste spärra våra datamaskiner. Vad är det för fel på Swedenet? Vi knullar inte som kaniner, vi håller inte på med sånt. Vi kryddar inte maten, men vi smakar var den kommer ifrån. Allting är en färgman, vi blir en kameleont. Vi är stolta, men minns inte varför nationalsocialistisk front. Snart heter alla Mohammed, jag måste skaffa 10 barn som jag kan döpa till Anders allihop, genom en ordning för det var. Ja, jag vet att du känner en jugge, men det är en annan sak. Ja, hans pappa kom faktiskt hit när det behövdes en extra karl. Nu är det helt annorlunda. Högutbildade människor behöver vi inte alls. Jag väntar, någon kan få komma hit och städa mitt skit. Ja, alltså, om Ronaldo vill komma till Mjällby så är det under kontroll. Det är helt annorlunda. Han är jätteduktig på att spela boll och vi knullar inte som kaniner. Vi håller inte på med sånt. Vi kryddar inte maten, men vi smakar var den kommer ifrån. Allting är en färg, men vi vill ingen kameleont. Vi är stolta, men minns inte varför nationalsocialistisk front. Där våra bruna skjortor är snygga, stolt högerextrem. Jag undrar vi samtidigt kan vara socialister. Nåja, det är inga problem. Det är viktigt att kristendomen står upp emot islam. Och det är faktiskt sant att själva sig tro när man unga om och sluta äta kebaber. Är det för billigt och för gott? Jag vill bära med svenska pizza, så vi vet vad det är för något. Nu ska jag hem och slå min tjej för att hon har sett en negerkuk. Sen ska hon få en omgång av en liten bit och mjuk. Och vi knullar inte som kanina, vi håller inte på med sånt. Vi knullar inte maten och vi smakar maden. Här kommer vi tala, alltid i en färgmanning. Kameleont, vi är stolta men minns inte varför nationalsocialistisk fond. Vi knullar inte som kanina, älska i nöjd, tycker vi. Ja, vi kryddar inte maten, den kan ju smaka vitlök. Och alltid i en färg, man är väl ingen kameleont. Vi är stolta, men vi luktar illa. National socialistisk front. Står på käften som man vill. Ofta till skit.
Han är tur vi är två som skämmer ut oss. Jag får faktiskt ha dig där. Och förresten. Om man ser det här, om det här nu är det sista jag gör och jag har skämt ut och så jag bara sjunker så långt man kan. Så är vi fri. Då kan vi bli, då skit vi karriärer allting. Då ska vi leva som livskonstnärer resten av livet. Kan köpa en hel cirkus med barn och djur och grejer. Få dem in på turné och rida på sån grisar och så sjunger vi och dansar lite grann. Det kan vi göra faktiskt. Nej men nu, det är bara att köra på. Då ska vi, vet du vad vi ska göra? Nu, vi ska göra det. Vi ska köpa det här huset vi pratar om. Det är jättestora huset med en teater i botten. Och så lever på varsin sida av huset. Och så adopterar vi en massa barn där. Och när du har hand om barnen, då är jag på min våning och knullar mig åt helvete. Och så när du har barnen, då kan du vara och leva ditt liv. Det är perfekt, det är du som ska göra det! Ha! Det var ju din gamla idé. Alltså, ja, det var din idé också. Va? Vadå, nej? Alltså, det var ju bra då, men... Nej, det är väl skitbra nu. Ja, men liksom skämt ut, då kan vi flytta till ett sånt hus. Nu har vi lite fullt pengar av det här. Det går. Vadå då? Vadå? Jag har blivit sambo. Va? Jag har blivit sambo. Okej. Alltså vad är det sambo? Vadå? Ja men för några veckor sedan så där kanske. Ja. För några veckor sedan? Ja men... Mitt i när du har repat det här? Ja men Bella, för att ska jag säga, jag skulle bli all... Och den här pjäsen skulle bygga på att vi båda har misslyckats på alla. Allting annat, det är ju Allting annat, det är ju stor, du har ju stått här som en stor jävla fejk och bara man är dålig, jag har knullat med dig och det gick så dåligt. Och så du går till att bli kär och nej. Jag har ljugit. Tror du jag kan jobba med någon som ljuger? Du förstår det, här är bara fejk. Nej, jag till och med misslyckas. Nej, det går inte. Nej, du får gå ut. Det är slut. Du får sparken. Nej, jag kan inte få sparken. Du kan inte få sparken, du är bara fejk. Du kör det här i sig själv. Du är inte med. Hej då! Hej, kör inte att du går ut! Jävla idiot! Sluta! Låt oss inte röra! Och är så jävla lycklig där! Ditt jävla känsloliv! Jag kör över din skit! Till min dotter, som jag inte fått och nog aldrig kommer att få, men alltid nått ändå. Du lilla barn, som är liten ute i kroppen. Lika liten är du uppe i huvudknoppen. Och även om du kanske blir stor en dag, så förblir du ändå lika liten inuti ditt jag. Var därför inte för hård mot din mor och far, för de är också barn in i huvudet, än fast de vuxna kroppar har. Men här har du saker som du egentligen inte behöver förstå, utan det är väl bäst att bara som jag försöka leva på. Och pojkar har oftast grövre röst, mer hårväxt och ett annat organ, men in i huvudet är de precis likadant. Samma osäkerheter och samma komplex och samma längtan efter närhet och sex. Så var du inte rädd för att bli en madrass för att hålla på sig här bara kass. Och får du någon skamlig sjukdom så skäms inte för det. För det mesta kan botas i hemlighet. Och att skämmas, det är överhuvudtaget bara skit. Lika som ångest, dåligt samvete och onödig flit. Nej, så skaffade du en sysselsättning som du känner att du vill ha för någonting annat. Det blir sällan så bra. Att harva på med någon heltidstjänst utan varken mening eller spänst, det är slöseri med liv. Och livet ska vara ett någorlunda trivsamt tidsfördriv. Så får du ut, drick hur mycket öl du vill, men ska du ge dig på sprit, njasi, då bör du nog tänka till. För om du släktar på mig, då tår du nog inte så mycket som du riktigt inbillar dig. Och ska du ge dig på några starkare saker, ja, då är det väl bara att köra på. Men bara du inte blir beroende, säger mamma då. Sen bör du ju se till att det inte blir sittandes för länge på kroget utan att få någonting vettigt gjort. För ett människoliv, ska du veta, gå ändå ganska så fort. Tips, gå ett år, sen gå ett till och sen ja, då kanske du börjar glömma bort vad du egentligen vill. Sen helt plötsligt har det gått 25 och alla vännerna dina har hunnit gå hem. Sen sitter du där, ensam, mol, allén i den här långa baren ute i ölhallen. Stor i käften, gammal i kroppen, men liten och klen upp i skallen. Nej. Så lev du för fan ditt liv innan livet lever fan med dig, ett av de råden du får av mig. Och såga inte sågspån och hopp inte åt ån, hur jävligt det än känns. För det är säkert ändå bara hormoner som spökar som egentligen beror på din mens. Och använd inte en tråd i röven, för du kommer aldrig att behöva den. Men skaffa dig gärna en unge eller tre, även om du känner att du kanske inte riktigt orkar med. För de flesta tror jag behöver någon på ålders höst som kan ge någon form av ja, mening eller tröst.
Själv fick jag kanske aldrig en enda sten och jag är lite rädd att jag kommer att ångra mig sen. I övrigt är världen full av idioter. Ja, bara så du vet. Och det är lika bra att du redan tidigt vänder vid det så du inte bara sitter och grämde i ditt eget förtret. För störst idioten ska du veta är ändå oftast du själv. Men det är ju inte riktigt det som ditt fel, utan det är ju allting runt omkring en som är anledningen. Ja, åtminstone till stor del. Ja. Saken med gamla garage. När du sa att du mest en skilsmässa. När du slogs för dina barn. Bakom det där är du stark. Bakom det där är du tuff. Du får mig att känna att alltihop är på liv och död. Hade det varit Jesus, hade det varit Judas som varit död. Om himlen den är rosa, fyller du upp den och gör den röd. Som att när du kör bil, som att när du kör bil, som att när du kör bil, kör du bil som Sebastian Löb. För dig när du grät på nätterna. Jag föll för dig när du inte var så jävla tuff. När du sa att du inte ville någonting. När du inte hade någon lust då. Men bakom det där är du stark. Och bakom det där är du tuff. Och du får mig att känna att alltihop lever död. Om du varit Jesus hade det varit Judas som varit död. Om himlen den är rosa fyller du upp den och gör den röd. Som att när du kör bil, som att när du kör bil, som att när du kör bil kör du bil som Sebastian Löb. Visst följer för dina akademikord. Som jag fick slå upp mest allihop. Och visst följer för dina hårdrockiga halsband. Och att du vågar gråta den första kvällen. Är på stolen mitt emot. Bakom det där är du stark. Och bakom det där är du tuff. Du får mig att känna att alltihop är på liv och död. Om du varit Jesus hade du varit Judas som varit död. När himlen den är rosa fyller du upp den och gör dem röd. Som att när du kör bil, som att när du kör bil, som att när du kör bil kör du bil som Sebastian Löb. Om du varit Jesus, är det varit Judas som varit ett död. Om himlen den är rosa, fyller du upp den och gör den röd. Som att när du kör bil, som att när du kör bil, som att när du kör bil, kör du bil som Sebastian Löb. Yeah.
härligt, härligt, alltså. Hej, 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 härliga tider, strålande tider. Självklart. Ja, men självklart. Ja, vad gott, alltså. Det är så jävla gott. Det är alltid gott, ja. Jag har en kompis Tulle, han har ju lärt mig så jävla bra grej. Alltså den första klunken här, det är ju jävligt god. Och så han sagt, Ola, ta inte en, ta två direkt. Det här var ju tre. Jag tar inte bara tre, jag tar fyra. Alltså man vill inte alltid, man vill inte bara en, man vill ha flera. Ja, början är nästan bara onödigt, man vill dricka åtminstone fem en kväll. Ja. Det är jävligt gott. Här kan man väl också på ett fri pott, vill man dricka och dricka tills det tar slut. Eller man somnar. Alltså just att man vill ha så många som möjligt, för att nu kommer jag att vi spelar barnpjäsen, torrpjäsen på Kolmården. Det var ingen rolig. Och vi hade betalt i per barn eller per 50, 50 kronor så var varje barn hos min öre så räknade barnen. Så vi var in där vi bara, en öre. Under den här spänningen så kom det ju nästan inför att regna, så vi fick gå och knacka dörr på mina jävla husvagnar. Och din tjej som du var ihop med, de satt med något mitt ragg på karmen, hur de kände den. Och vi ville bara dit och dricka, så vi knackade dörr där. Då fick vi fick upp åtta öre. Så var vi sågad under fel namn av någon idiot som var där och såg skjuten. Ja, Nils-Ola Nilsson fick du heta. Nils-Ola Nilsson hade ingen känsla. Alltså, de skulle kritisera och kollat upp hur vi fick dit åtta barn i Örsränga. Det är helt annan grej. Det är ju fan förnedring. Alltså, man vill ju ha, man ska, så tänk om vi liksom kunde, där hade vi haft, vi hade haft jätta, vi kunde bara köpa på. Om det bara hade kommit in någon, in på karmen där och sagt, jag beställer tusen ur. Så där rada upp där på bardisken och man bara, Och sen hur många kan det ha varit, max 100. Ja, det var ju mycket räckande värld. 10 år var, vilken kväll. Skratt. Bara hur, och han tar aldrig slut, man kommer dricka öde så här. Alltså, man skulle gjort en dokumentärfilm om det här. Man skulle beställa 1000 öl. Ja, vilken bra idé! Det skulle man gjort. Det finns en pub i Prag, i utkanten, Kishkov. Det är ganska sunkigt område, men den är ganska sunkigt. Men en pub i alla fall. Host, utskjutna öl. Ja, vilket namn. Dit åker vi, jajamän. Och så tar vi och gör en roadtrip ner dit. Mm. Och så spelar vi in hela det och så ska vi bara få dit och köpa och se vad kan man köpa 1000 öre. Det är jävligt intressant, det är jävligt. Så har vi en jävla händelse. Så har vi förberett ärligt. Anders, du kan ta upp. Har vi det? Ja, men se. Man kan skänka pengar här. Det är så här crowdfunding. Man smsar 72672. Då skriver man kultur. CIP, jag vet inte varför, men då skänker man, och då kan man komma med här, om man skänker mycket så får man ha VIP-biljett till festen när vi ska på filmen och man kommer ihåg. Vi kan ha våra fester här också, det kan vi ha ett namnrull här om ni har skänkt pengar. Ja, visst, vi kan till och med göra en scen med det, sådär när vi dricker på till exempel. Ja, väldigt bra idé. Alltså, det här kommer förmodligen jävligt bra. Ja, kan vi göra de 2000 ölen snabbt? Och sen kan vi göra som en hel oktoberfest över hela världen. De 1 miljard ölen snabbt. Ah, nej. Och så bara, alltså, det finns ju hur många öl som helst. Glöm inte att skänka här, alltså. Det är ett bra projekt, mycket. Då kan vi slippa avslut, då kan vi göra mycket fina kulturprojekt. Alltså, vi kunde köpa allt det där man har längtat efter hela livet. Alltså den här båten och bilen och bussen och den här lilla krabbkniven som gillar hela vägen in i krabbkniven. Skamma grejer som man kunde köpa. Det var grejer och det var saker och det var grejer. Och det var saker och det var grejer. Kan få en mikrofon? Det var grejer och det var saker och det var grejer. Och det var saker och det var grejer och det var saker. Som barnvagnar med sufflett och låsbara hjul, spjälsäng och vagger och cykel i skjul, kläder med blixtlås och nätta små spor, som gummistövlar, kängor och springskor, köpta i växten som kan vara något för stor, dockor och bollar, nallar och bil, kabb och pistol, pil, båg och pil, grävskopor och robotar i plast eller metall, och kanske en liten häst och ett stall, men naturligtvis en overall.
Pennor, siffror och bokstäver, halsduk och ryggsäck, tygel, ja, näver. Järnvägar, flygplan, annat kraft som krossar, lego och mera plast. Tändstickor och eldstäder, ja, kanske inte riktigt än, men en ångmaskin ska hem väl ha, lille vän. Och mera, så mycket mer ändå, av grejer och saker som passar när barna är små. För det var grejer, det var grejer, det var saker. Datorer och en symaskin, poliospruta och kondylomvaccin. Kläder som Canada Goose-jacka och olika skor som kängor, springskor och pjäxor. Även de köpte växer som kan vara något för stor. Skateboard, mopeder och motorcykel och ännu mera datorspel. Internet och preventivmedel som Desolett, pessar eller spiral eller bara gummin i färgglada fodral. Som kan köpa i smyg från en automat. Glaskattar och radioapparat och fler pinaler och bryttlar för ett framtida köp. Och tändstickor och tändare kan du väl få om du lovar att inte börja på rök. Och mera, tycker mera ändå av grejer och saker som passar när barna inte längre är så för små. För det var grejer och det var saker och det var grejer. Maskiner, vitvaror och en annan tv, en lång och en platt och en liten till bredvid. Kläder och accessoarer som klockor, kavajer, kjolar och sockor och finskor och skinskor och tofflor, inte köpta i växten och med, för foten är tillräckligt stor som man är. Laptops, GPS och någon smartphone, pengar i aktier, obligationer eller lån. Landställes och ransystem, någon båt och en bil, en Saab och en SUV och en SUV till. Och en liten mysig golfbil för han som har råd eller vill. Hästens dubbelsäng, provrörs med frossning och ultraljud. Toalettpapper som är vitt med en klorfilt och mjukt och lent mot din hud. Vitt och tint och patetrar, rent av en bäger i box. Tändstift, skotrar och dressmans socks. Öl, sprit, hasch och en bar. Och fler på gänget och vackra kläder som visar att du är kvinna eller karl. Som oljeplattformer, kol, gruvor och hög teknologisk industri. Långtradar och bråvar med kött och blandat butik. Kärnkraft, robotar och någon satellit. Brut, rymdraket, arsenik, skuddmedicin och automatvapen, äkta relik. Senapsgas, klustervapen och dynamit. Serotarin, armborst och bakelit. Och en hel del annan skräp och skit och mera. Så mycket mer ändå av grejer och saker. Passade man ligger i slav. Droppställning, armbandslarm och drömmen om en telegraf. Bilar som går, bil, permobil, färdtjänster, ambulanser och motor. Kanske det blir samtrans. Likbil, steril, ljus och blomsterkrans. Och mer eller... ja, kanske inte så mycket mer ändå. Av grejer och saker som passar när barnen har gjort sitt och snart är redo att lämna och gå. Men det var grejer. Och det var saker. Och det var grejer. För det var... Thank you.
Jag hade ju efterlyst en snickare. Jag skriver även hos en snickare. Jag har ju papporna som har skrivit det. Peter Berggren. Men bra snickare. Det är som Peter Berggren. Ja. Alltså, din uppgift är att spika ihop det här till ett funktionellt kors. Thank you.